Hej och välkomna tillbaka till Tjernobyl, där jag försöker hitta runt. Jag har en pil på kartan som säger att jag ska gå dit. Men det ska man inte lita på. Man ska försöka köra på de ställen där det är safe. Och det här är inte säkert att det här är safe. Här kan det nämligen vara precis vad som helst. De ser dem där. Oh, Gud. Och de här är inte heller att leka med. Men enligt uppgift så ska jag ta mig förbi alla de här djuren och ta mig dit bort. Det ser så lätt ut. Fel. Secure the area. Jag hade sett en helikopter i luften igen. Jag ser att jag har inte full hälsa. Här nere har vi campet. Här jag går upp på vägen istället. Jag känner mig mer safe där. Av någon anledning. Men jag ska däråt. Attackerar du inte så tänker inte jag skjuta. Man vet aldrig. Man kan aldrig så noga veta. Det var ett himla väsen, men de är under här. Det är en tunnel här, så att därför tror jag det är så. Hälsofyr är det. Det är säkert inget nyttigt i alla fall. Mm, här har vi varit. Det vet ni. Oj, oj, oj. Oj. Jag vet inte om man törs ge sig in här. Det kan ju finnas grejer. Men man vet ju aldrig. Det kan också finnas elände. Här ligger någon. Han hade en pistol. Ja, vi tar alltihop. Nu har vi hur mycket pistoler som helst. Oj! Här har vi någon. Jag vet inte vad det betyder. Rent praktiskt. Här är en sån där grej. Man ska på något sätt klara sig undan en sån här. Om man kastar de här skruvarna på dem. Jag är inte så säker på att jag lyckas så bra med det. Ja. Han verkar inte äta mig just nu. Här har vi en till sån här. Det tyder ju på att det är någonting bra där inne. Ja, det blippar hela tiden också. Det är inte heller så bra.
Ja, man vet ju inte vad som har hänt här. Ska vi se om vi kan gå bort och prata lite med militären. För de är här. Vill jag minnas i alla fall. What are you standing there for, stalker? If you want to go through, come up and we'll have a chat. If not, I suggest you take off before we get angry. Han är alltså inte... This area is off limits, but I need to go there. Tough luck, unless you really need to go, then the price is 500 rubles. I don't have that kind of money. Then go back where you come from and get it. And don't try to sneak past us, you hear? Trust me, it's not worth dying for. See ya. Okej, så de stoppar mig här. På alla sätt och vis. Och då tänker man så här att ja, men då får jag väl se till att betala dem då. Men jag är lite snål. Jag är inte så lite snål eller. Jag är mycket snål. Så jag tänkte så här att vi går runt och kikar om det finns något annat ställe. Något annat skojigt. Någon annanstans. Och jag har till och med varit här uppe och tittat. Se om det var något. Vi ska ha fram bössan igen. Just in case. Så när jag gick runt här så hittade jag ju en sån här till här. En tunnel till. Och så tittar jag in i den här då. Oj, där inne är det något. Jag blir av med bara en massa ammunition. Det är i stort sett vad som är nu. Jag tror inte det här ger något. Liksom, det ger ingenting. Men, de stör mig inte. Reload. Men kan jag gå in här tror? Nej, det kan jag inte. För det där blixtarna där är ingen höjdare. Här kommer en blixt. Och så kommer en blixt till där. Nu är det ingen blixt här. Så, och sen är det blixt där. Och nu är det ingen blixt här. Schmeisser! Där kom blixt. A stalker by the name of Fox is coming back from a raid. Looks like he had a rough time and needs help. He came back with some type of critters all over him. He says he won't last long. He just might know something about Strelek. You gotta go see him right now. Okay. Here are his coordinates. Okay. Nu är vi alltså på andra sidan här. Och han är där borta någonstans. Och där har vi militären. De tänker ju inte jag gå och prata med. Men så vi har kommit igenom så vet ni. Då är det Save Game. Just det. Vi har ju quicksave också. Det är alltid trevligt. För hur gjorde vi quicksave? Det har jag glömt. F6 va? Har vi options någonstans? Det är alltid trevligt att ha controls. Change ammo type. Det visste jag inte om. Reload. Grenade launcher. Det visste jag inte heller. Det här är jättebra det här. Det är kul att gå och titta på det här nu. F12 screenshot. Det visste jag inte heller. Save game F6. Ja. Tack för det. Då så,
Nej, men sånt där ska man kolla upp. Man ska veta sånt redan innan. Han är inte här. Nej, det är han inte. Är det någonting som är här? Ja, det är det. Några stora rackarsdjur är det här. Det får duga. Okej, är det någonting här inne? Ja, samma stora djur. Jag tror inte det är avsikten att man ska gå in här. Titta, taktorn har gått sönder, stackars taktorn. Ska vi se, vi ska... Däråt ska vi. Där borta är ett hus. Där borta är militären. Ni, ni kan ta och stoppa era 500 rubel någonstans där inte solen skiner. Vi är stalkers i Tjernobyl, vi vet vad vi gör. Han är nog här någonstans. Att jag har lite svårt att bara springa rakt in och hoppas på det bästa. Men det kanske man ska göra ibland. Помогите! Jag vet inte ens om jag har. Nu ska vi tacka. Trader told me you might know something about Strelok. Why is everyone talking such a keen interest in him lately? Oh, okay, I känner inte honom personligen. We did communicate though. My guys took some shots at him once. No one got hurt. It was clear. So we wanted him. Oh nej, jag höll på att läsa. Oj. Den bussen vill jag ha. Du har ju mycket bättre bussar än de andra. Nu är jag både hungrig och törstig tydligen. Ja, vi får se. Jag får ta mig lite mat. Och... Вот дерьмо-то, а? День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Men hade jag pratat färdigt med dig? Oh! Thank you. I don't know squat. I grab a bite here and there, trying to make enough to my daily bread. It's creepy going into the zone itself, to hell with it. There's no work at home, my wife's on my case. Gotta live somehow. Here at the garbage, that's where we are. If you look around for a day, you can get some artifacts together. Okay. Опять сапожищи хреновые подсунули. Что у них совсем совести нет у этих? За неделю подошве гоплык. Ja, jag förstår tyvärr. Сапожищи хреновые подсунули. Det ska vi se om inte vi ska ha. Что у них совсем совести нет у этих? За неделю подошве гоплык. Да. Вот. Я hade hittat en bättre jacka, va? With Kevlar elements. Jag vet inte om vi skulle ta och sätta på oss den istället. Jag tror det. Nu ser jag ut som en bandit, men... Okej, men hur... Nej. Ja, men det får bli den. Vi har fortfarande en pil. Det är tydligen så att alla är intresserade av Strelok och hans party. Jag vill komma in där. Tror jag. Jag tror jag vill komma in där. Jag kan inte göra någonting med det.
skjuta, ja, men det är ju sant. Jag vill putta den. Jag tror vi ska kunna putta den. Det går inte. Jag tror inte jag kan hoppa heller. Nej, det verkar inte vara någonting där. Säger vi då. Ha? Konstigheter. Vänta lite förresten. Är vi inte på väg till... en solförändring? Det vill säga man byter karta. Det har varit en sån bil jag åkt i. Vad är det för något? Hundjägare? Jag har problem med game over. Jag har problem med jag får ta den för att ta. Jag har nämligen gick fram mot där bilen och det var inte bra att göra. Det var inte bra att göra. Så nu får vi göra om hela foxen. Выручайте! Кто-нибудь! Okej, nu ska jag försöka läsa. He's now in the hangar at the garbage. I'll teach you his coordinates. You can have a chat. Yes, new task. Yes. Här kommer de. Jag skulle vilja ha en sån bössa. Två skott och liksom det är över. We are done with those mutants. Och då får jag de där pengarna. Och sen hade han ju inget mer. Tänk, nu har han alltså satt en ny
på en ny koordination. Och då var det så att jag gick ju fram till den där, jag är hungrig, just så var det. Hebba. Och så ska vi ta en sån också så att vi... Jag har lite mat där också tror jag. Det blir bra. Nej, för när jag gick fram till den där lastbilen där så blev jag... Oj då, nu har jag kört iväg för långt här. Här är någonting helt annat. Och där är han. Jag vet inte vad det där är. Är det en bandit? Jag tror det är en bandit, men jag är inte säker. Nå. Vi får i alla fall ta och spara här. Och helt enkelt köra vidare nästa vecka. Tack för att du har tittat. Hej då!